har läst en bok som heter Den magiska djuraffären. Och författare är Lina Hallberg och illustratör är Johanna Bergqvist. Och den handlar om en ova. Och Nova vill ha ett äggrör. Hon sparar tills hennes sparkrets blir full. Och då så kollar i djuraffären om det finns något som kostar så mycket kronor. Om ni vill veta mer så får ni läsa boken. Och den här boken tyckte jag var dålig och lättläst. Och eller väldigt lättläst. Och den boken får en stjärna av 5 stjärnor. Och det är typ... Och sen... Hej då! Nu kan vi kolla på den andra. Hej, och den här boken handlar om Nova. Och den var väldigt läst och sånt. Och det var typ så här mycket text och så här mycket bilder. Så, men om ni vill läsa den så får ni göra det. Men om ni inte vill det så behöver ni inte. Och tack och hej då!